Hej, hej! Precis när vi skulle börja filma så hörde man säkert att grannarna borrade precis när man ska börja filma. Men, ja, vi har redan börjat, men hej, hej igen! Det är... Vänta, vilken fingermake är nu? Nu tappar jag vilken vecka det här var. 30. 29. Ja, men förra veckan. 27, va? Nej, det är vecka 28, 28. Väl? 28 är det ju. Ja. Jag är lite längre jag, fram. Jag vet att hela tiden... Ja, men hela vecka 28 har gått nu, i alla fall. Ja, det hade vi full koll på. Men jag visste det egentligen, men direkt när jag skulle säga det så var. Jag visste också egentligen, faktiskt. Men... Jag har semester. Veckorna flyter ihop liksom. Jag har typ också semester. Grannen borrar lite, men det gör inget. För vi pratar högre än han borrar. Ja, det får vara så. Mm. Men... Ja, men nej, jag kan inte prata när den här. Och så ska ingen ha låtit på hela dagen, så det är klart att man ska göra det nu. Fort, prata. Ja. Professor, jag kan inte säga. Jag ska säga prata fort samtidigt. Det som har varit nytt den veckan har varit att jag har haft jätteont i ryggen. Och såklart åkte vi till England då. Och först åkte vi bil till flygplatsen. Sen flög vi. Sen åkte vi buss in till London. Och sen bytte vi buss. Och åkte till en annan stad i England som är mycket längre bort än den första bussen. Så vi har liksom åkt jättemycket och jag hade jätteont i ryggen. Och alla säten var som man kom lite framåt så här. Det var då som jag hade ont. Och det gick inte att sitta i någon bra position. Och jag fick asont. Det var helt hemskt faktiskt. Det var alltså, inte roligt. Nej, jag har aldrig haft så ont i ryggen någon gång. Men så fort jag stod upp eller så blev det ju bra. Men i bussen och i flyget gick det inte att sitta bra. Det är som att de vill att man ska sitta så här. Och det går ju inte. Nej. Jag vill vara så här, liksom. Oh. Så det var lite mindre kul. Jag antar att det är för magen har växt mycket mer och... Den blev rätt stor. Ja, det kanske är både magen och brösten som kanske tynger fram lite. Och då om sätena är för mycket fram, för det tycker jag annars också, men man får inte lika ont som nu. Man vill ju sitta så här. Ja. Jag vill sitta så här ganska... Rakt, men alla säten är liksom böjda så man får sitta så här. Som jävla gam. Ja, men det är ju jättekonstigt. Och då blev det ju mycket värre, för då blev det ju ännu mer tyngd framåt. Mm. Så det var inte så jättebra. Men annars gick det bra att flyga dit, för då blev inte mina fötter svullna eller någonting. Jag hade stödstrumpor då. Men på hemvägen... Och jättesvullna fötter. Ja, då fick jag jättesvullna fötter, men det var nog inte av flyget, utan det var för att flyget var försenat och vi fick stå stilla och vänta på att få gå in i planet typ en timme. Ja, dina fötter bara... Ja, det gjorde att mina fötter blev svullna. Ja. Så jag tror inte att det var av själva åkandet liksom. Nej. Alltså, det var ju lite sådär, men annars gick det bra, tycker jag. Att flyga och sånt. Ja, det gjorde det. Det gick fort. Ja. Vad har varit nytt annars? Jag fick så nu igen. Det kan jag också säga. Här har jag ett ställe som när jag sitter lite så. Då börjar det som rycka här. Mm. Har jag fått. Kul. Alltså hela tiden. Det är också något nytt. Jag vet inte varför. Jag vet inte. Men... Konstigt. Ja, vad är det mer för nytt som har hänt? Det var ju någonting mer, va? Som jag sa att jag skulle säga. Säkert. Jag tänkte att jag inte skulle skriva upp det för att jag skulle komma ihåg det, men... Jag vet inte. Att du är så här attacktrött? Kanske. Ja, jag är väldigt trött igen, men jag tror inte det var det. Nej. Vad var det? Jag kommer inte ihåg. Nej, jag kommer inte ihåg. Jag får säga det på nästa vecka om jag inte kommer på det. Ja, gör det. Men annars tänkte vi
visa bebisens första säng. Det är inte den sängen som vi tänkte ha från början. Nej, den ska vi ha lite senare. Ja, för vi har beställt en spjälsäng som jag tänkte att jag skulle visa er. Men den har vi inte packat upp. För sen beställde jag en annan, mindre säng. Så vi ska ha i början istället. Så den kan visa. Den står här bak nu, men här ska den ju då såklart inte stå sen. När bebisen kommer. Det var bara tillfälligt för att visa. Vi säger, men det kan ju visa på slutet. Jag bara sitter och gäspar alltså. Ja, men du kan... Jag försöker att inte gäspa. Eller så här, försöker jag så inte syns, men det ser, man ser ju dum i huvudet. Så, du kan svara på någon fråga här. Ja. Jag har skrivit upp lite frågor som ni har ställt. Jag hade egentligen tänkt att göra en separat video med frågor. Men då kommer det säkert vara någonting som jag inte kan svara på så här. Då kommer du skratta åt mig för att jag inte kommer ihåg. Nej, det är såna här frågor som... Så, vi tar upp tre frågor. Det är tre frågor som man kan prata lite om, bara. Det är inte såna som du kan svara fel på. Och sen så tänkte jag kanske att ta upp fler frågor i fler såna här videor. Eller göra en separat frågevideo för att det är ganska många... andra frågor. Mm. Men hallå! Jag blev astrött. Lägg av! Då kör vi. Frågor. Första. Mm. Då är det, vad ska ert barn ha för rum och ska ni flytta eller bo kvar? Är det någon som frågar? Ja, till början med får vi bo här. Mm. För vi kan inte flytta just nu. Kan vi väl, men alltså det känns ju inte så här optimalt. Dels kostar det ju minst en dubbel hyra eller två, plus att det känns jobbigt att flytta just nu. Mm. Men jag har kollat på några, alltså jag har varit på lägenhetsvisningar och sånt och vi har kollat på lägenheter och så, men det kändes inte bra för de var mycket sämre än den här lägenheten, förutom att de var större, och då kändes det inte bättre i helhet liksom, för den här lägenheten är väldigt bra. Vi har tvättmaskin och torktumlare i lägenheten och tvättmaskin och allt sånt där. Den är jättebra och jättebra läge, typ bästa läget tycker jag. Och så ju. Och nybyggt hus och allting, så det är bara att det saknas ett rum. Mm. Så man hade velat ha ett till rum. Så därför känns det jobbigare att flytta just för tillfället, men man får väl göra det sen. Ja. Alltså, bebisen behöver inget eget rum precis i början, för man kommer ju ändå ha den precis vid sig hela tiden, men det blir bara så här lite mer trångt med saker i vår lägenhet. Det är väldigt trångt. Ja, så det är väl mest det. Ja. Men vi vill ha en större lägenhet, det ville vi från början. Men då fick vi välja på en... fyra längst ner på botten där man kunde gå och kolla in i alla rum. Och som kostar 14 000 i månaden. Ja. Och mot den här tvåan i samma område då som är en våning upp. Och då valde vi den här tvåan för den är också ganska dyr. Men det, vi hade ju tagit en trea från början om det hade funnits. Mm. Jag hade velat ha en fyra också men inte längst ner på botten och... helst inte så dyr, men vi får väl se. Vi får se sen. Ja, nästa fråga. Kommer ni att vlogga med barnet sen? Och det kommer vi väl att göra, antar jag. Ja, det kommer vi. Men om barnet säger ifrån att den inte vill vara med i vloggar, då kommer man ju självklart inte göra det. Nej. Men det är ju så här, alla tycker ju olika om så här hur man, om man ska ladda upp bilder på sina barn på sociala medier och allt sånt här. Men i dagens samhälle så är det ju mycket med sociala medier och sånt, och det är ju svårt att inte visa sig till barn. Mm. Särskilt om man håller på att vlogga och sånt och inte gör det. Ja. Alltså jag vet inte vad som är bäst egentligen. Om man inte ska visa den eller visa den, men vi kommer göra det. Men... jag förstår ju att folk har olika åsikter om det, men i dagens samhälle så är det inte lika stor grej att lägga ut det på sociala medier som det var förut. Nej. Men sen så vill man ju inte, så kommer ju aldrig ladda upp massa hur privata saker som helst om barnet kommer man. Nej, inte verkligen inte. Det får vara nej. Liksom, bara sån här vardagsgrej liksom.
Ja, jag kommer ju vlogga med barnet typ, som typ massa andra familjevloggar, typ så. Mm. Och sen om barnet inte vill vara med sen så kommer den ju såklart inte vara med. Nej, precis. När den kan välja det. Men alla laddar ju typ, eller alla, men de flesta bombar ju bilder med på sina barn liksom på Instagram och allting sånt nu ju. Ja. Så det är ju inte som att man är jätteunik om man lägger ut saker på sitt barn. Nej. Just nu. Annars tror jag tror det blir en stor grej om man inte visar sitt barn. För då kanske mer kommer smygfoto och sånt ute när de väl ser ens barn. Mm. För att det blir en större grej. Så kan det vara. Än om man faktiskt visar barnet. Ja. Tror jag. Ja. Så vi kommer göra det i alla fall, men ja. Ska jag fråga nästa? Ja, det är den sista frågan. Ja. Hur blir det med din examen och så vidare med tanke på att du pluggar? Ja, jag har tagit examen nu så jag är klar. Men du fick ju faktiskt tacka nej till masterprogrammet. Ja, det fick jag göra. Jag sökte till master. Alltså, först pluggade jag ju 3 år nu så jag har ju tagit min kandidatexamen nu. Och sen är det 2 år master om man vill gå det. Det behöver man ju inte gå eller någonting. Man får ju ansöka om det. Till det programmet liksom. Och jag kom in på masterprogrammet men ja, det var ju tvungen att tacka nej till. Mm. Så jag får ju se om... Alltså jag visste ju att jag var gravid när jag sökte programmet. Men jag sökte det ändå. Och så tackar jag nej. Så får vi se om jag pluggar det någon annan gång eller inte. Jag vet faktiskt inte men... Mm. Ja, jag har i alla fall tagit examen så jag har inte varit tvungen att avbryta skolan eller något sånt där. Nej, det är bra. Och om folk inte vet vad jag har pluggat sånt så kanske jag kan prata om det i en annan video. Mm. För jag tycker jag känner nog inte att jag har hört till den här videon riktigt. Nej, inte riktigt. Ska vi visa sängen eller? Ja, det kan vi göra. Svettig. Så här är första sängen. Och första nallen. Ja, första nallen. Eller nalle är det inte. Det är visst en nalle. Gosedjur. Den tror jag visat till någon annan gravidjur och den är jättesöt. Ja. Och sen nya lakan och för det som undrar så kommer vi såklart tvätta de här sen. Annars får man väl någon kommentar om det tänker jag. Den här kan man ju bara använda tills barnet liksom blir rörlig på egen hand. Ja. För då är det risk att den trillar ut ganska mycket i den här. Ja. Den här är väl bäst om man, alltså lite kan, men så den inte kan sätta sig upp och trilla över kanten liksom. Jag fick jättemycket hosta, jag måste ha dricka. Det går bra med den här videon. Mm. Jag sa det går bra med den här videon. Och nej, du har glömt att lägga in kycklingen. Ja men skit i det, för nu håller vi på med videon. Mm. Men i alla fall, det är en korg så här. Och sen så har jag köpt till ett extra stativ. Eller heter det stativ? Nej, vad heter det stativ det här? Jag vet inte, ja, men typ. En ställning till den i alla fall så den får ben. Ja, det får ja. Och där heter, för er som undrar så heter det här mosekorg. Det är bara att söka på internet så är det massa säljor. Sidor menar jag som säljer de här. Men man kan ta loss den härifrån och flytta den jättelätt och hela den här är jättelätt. Så man kan ju ha den både i sovrummet och i vardagsrummet. Kan man bara ta så här och lyfta och gå och göra det. Väger liksom ingenting. Nej, så den känns väldigt praktisk så här i början. Så får man sätta upp spjälsängen sen. För spjälsängen kändes ju lite också stor i början tycker jag. Det här ser ju mycket mysigare ut. Mm. Just det, jag måste visa magen. Men magen ser ut så här i alla fall. Jag får nog visa mig trosor också. Så ser det ut med trosor. Och framifrån så här. Och min navel går ut. Den går ut väldigt mycket då. Ja. Men ska du vara med och avsluta videon eller ska jag göra det själv? Nej, jag kan vara med. Jag skulle få tandbetare. Jag får sidan.
Den här videon är lite kaos, ursäkta. Ja, men det var allt för den här videon faktiskt. Det var det. Vad är det? Inget. Men ja, man blir lite konstig i huvudet och så här när det är så här varmt som det har varit. Det är ju typ varje dag 30 grader i lägenheten. Liksom. Ja, idag kunde man inte bada för Oscar. Ja. Annars är det bra att det är varmt. Och man är vid sjön och så. Ja. Men ja, det var i alla fall allt för den här videon. Fred ut. Okej, puss hej.